Okej, jag heter Roland Poirier Martinsson och jobbar på Timbro förlag. Och vi har precis givit ut en biografi över konservatismens fader Edmund Burke av den danske författaren Klaus Bryld, som vi då har översatt med ett förord av mig. Och för att prata lite om Edmund Burke och konservatismen så har vi då bjudit hit P.J. Anders Linder, som är vd för Access Media. Ja, publishing. Ja. Publishing, Access Publishing och chefredaktör för tidskriften Access. Just så. Dessförinnan mångårig politisk chefredaktör på Svenska Dagbladet. Mm-hmm. För att diskutera Edmund Burke och konservatismen. Nu läste jag i någon av kvällstidningarna för några dagar sedan någon svensk ung politiker som kallade sig konservativ sade att konservatismen är ursexig, vilket för mig låter som någonting konservatismen per definition inte kan vara. Men det är ju onekligen på det viset att konservatismen är nu ett begrepp i svensk politik på ett sätt som var otänkbart för 15 år sedan, och det kommer från alla håll. Vilka är likheterna, vilka är skillnaderna skulle du säga mellan den konservatism som Burke var fader till och det som vi kallar konservatism i svensk politik idag? Ja, det är ju som du säger liksom, att det är väldigt många olika saker som får namnet konservatism, och det är många som har sin konservatism. En skillnad kan man väl säga då är att Burke som intellektuell och politiker kan man säga var i två olika faser. En varar från unga år fram till franska revolutionen, och den andra från den franska revolutionen till hans död 1797. Och under den första fasen då sågs han nog i rätt hög grad som en reformpolitiker. Han stödde de amerikanska amerikanerna som ville göra sig fria från Storbritannien. Han såg till att det blev ett riksrättsprocess mot en person som hade Warren Hastings, som hade haft ett chefsjobb i Östindiska kompaniet och ansågs ha farit fram på ett orimligt hårdfört sätt mot lokalbefolkningen. Han försökte sätta stopp för kungens och regeringens patronage och korruptionssystem. Så han var väl i det läget liksom sedd som en för all del då moderat och balanserad, men dock reformpolitiker. Sen efter 1789, så året därpå då, 1790, publicerade han den här boken Reflektioner om franska revolutionen, som är det som väldigt många idag förknippar honom med. Och det är ju då en konservativ, som man ofta lite slarvigt använder ordet, en person som är emot, vänder sig emot en hastig förändring, den franska revolutionen. Jag tror att konservativa, och många av dem som kallar sig konservativa idag, är ganska arga personer som tycker att mycket har gått fel i det svenska samhället och har en förändringsagenda. Man vill göra om någonting, förändra. Medan Burke var mera inne på att vårda det som fanns. Inte helt och hållet motsätta sig förändring, men inte göra någonting omvälvande. Han är väl helt enkelt mer konservativ än många av de som kallar sig konservativa idag. Jo, men jag har den känslan också att många av de som kallar sig konservativa idag är revolutionärer. Medan Burke, han ville bevara. Han ville ha han var ju till exempel för det som kallades The Glorious Revolution. Mm. I slutet av 1600-talet när parlamentet tog tillbaka makt ifrån något som var på väg att bli en absolut kungamakt i Storbritannien. Men han argumenterade för den ståndpunkten genom att säga att detta var att förhindra en revolution, inte att genomföra en. Han gjorde den distinktionen mellan, ja, man kan säga defensiva och offensiva revolutioner. Även den amerikanska revolutionen på 1770-talet såg han som en defensiv revolution, när de amerikanska nybyggarna
försvarade sin livsstil och sitt sätt att vara mot en då brittisk statsmakt som hade fått upp aptiten allt för mycket och ville ha skatteintäkter på ett, på ett sätt som inte var accepterat. Och där visar han också något som jag uppfattar som ett kännetecken inom konservatismen som bör vara det åtminstone. En väldigt pragmatisk hållning. Som jag förstår det så ett skäl till att han gav sitt stöd åt frigörelsekampen i USA eller i det som kom att bli USA var att han trodde att den skulle lyckas. Och då var det viktigt att England bevarade en god relation så att man hade en bra handelspartner. Och hade han trott att den inte skulle lyckas så hade han kanske intagit en annan position. Vilket är, nu säger jag inte att detta uttömmer hans argument, men en väldigt pragmatisk hållning. Det är inte ett synsätt på politiken och samhället som är i något avseende dogmatiskt egentligen. Utan han förhåller sig till situationen, till epoken och hade fattat andra beslut eller intagit andra åsikter om omvärlden på ett annat sätt. Ja, det är ju väldigt lite hos honom av typen att man formulerar ett program som så att säga ska ha någon sorts universell giltighet. Sen fanns det ju vissa saker som han värdesatte så att säga över tid och lite oberoende av situation. Ja. Den privata äganderätten som han såg som en helt central del av möjligheten att upprätthålla mänsklig frihet. Religionen. Han fäste stor vikt vid men det är rätt att säga kyrkan snarare än religionen. Ja, nej, i Storbritannien, men ett av argumenten mot Hastings det var att han hade gått hårt fram mot hinduerna. Yeah. Som var den så att säga legitima religionen i det landet. Så han var inte, han krävde inte en missionsverksamhet att man skulle omvända hela Indien så att säga. Det är inte religionen på det sättet, utan det är dess former och uttryck. Och det var kyrkan i Storbritannien. Men även under franska revolutionen, revolutionärerna gick ju mycket hårt åt den katolska kyrkan i Frankrike. Och detta vände ju sig Burke emot, därför att han menade att det var en av de kulturbärande institutionerna. Detta ledde ju till att han fick kritik för att vara någon sorts kryptokatolik, vilket var ganska farligt att vara i Storbritannien vid den här tiden. Men det var, som du är inne på, varje civilisation bedömd för sig på sina historia och sina meriter. Han var ju rätt känslig för den kryptokatolik beskyllningen. Han föddes i Dublin och kom från en katolsk bakgrund. Och, man läser, vilket visas i den här biografin också, hur han tycks ha någon slags dold lojalitet till katolska kyrkan, men samtidigt måste då förneka denna för sin karriärs skull i England. Och möjligen att den här spänningen, om den inte varit okänd i hans omgivning i England, som gjorde det kanske extra ytterligare modigt av honom så att säga, att använda detta som ett av argumenten mot revolutionärerna i Frankrike. Ja, men jag menar, det var ju om inte bokstavligen farligt, så var det farligt för karriär och liknande i England vid den här tiden att ha katolska sympatier. Och han var ju inte katolik och blev inte katolik. Men det är klart att det fanns en lojalitet mot sin familjebakgrund och uppväxt hela tiden. Och en av frågorna han profilerade sig ganska tidigt hade att göra med behandlingen av katolikerna på Irland. Jag åkte i bilen igår med min yngste son och så sa jag, oj så, jag hade glömt att jag ska sitta med P.E. Anders Lindor imorgon och prata om Edmund Burke. Och då sa min son Burken. Och då sa jag, ja, konservatismens fader. Och då sa min son konservburken. Tyckte jag var rätt fyndigt. Så han ville bevara, och han ville bevara genom, delvis genom att bevara institutioner, så ville han i vidare bemärkelse bevara delar av kulturen som han
uppfattas som viktiga. Vad ville han förändra? Hur såg han på förändring? Hur skulle förändring gå till? Ja, jag nämnde ju ett antal exempel på förändringar han ville se. Inte minst det här av hur kungamakten på den tiden alltså exekutiven, om man säger så, kungamakt och regering, hur de handskades med offentliga medel. Det vände han sig starkt emot. Han var en ekonomisk liberal och skrev uppskattande om Adam Smith, och Smith uttryckte någon gång att Burke är den enda som tycker precis likadant som jag i ekonomiska frågor. Men sen hans reform, han var inte en sån person som kände en sorts pockande behov av att hela tiden gå omkring och fundera på vad är det som kan förändras? Vad är det jag skulle vilja förändra? Vad kan vi ändra på? Utan man spelar bollen där den ligger, och sen när det verkligen uppstår ett genuint behov av förändring, då måste man genomföra den. Men då ska det göras utifrån konkreta hänsynstaganden snarare än ifrån teoretiska dogmer. Det ska göras helst med samtycke från de inblandade. Och det ska göras på ett gradvis sätt. Så jag menar, och detta kunde nog tillämpas på väldigt många olika områden i linje med hans pragmatism, så att säga. Men det viktiga där var att inte kasta ut några barn med badvattnet, utan att ja, reformer behövs, men de ska ske lugnt och sansat med respekt för historia, tradition. Nämnde detta här att förändringar bör då utgå från konkreta situationer och ha konkreta mål och så här. Och då sa du också att inte från ideologier. Han är väl den första, om vi tänker att ideologierna, de moderna ideologierna, har vuxit fram men är nya. När Edmund Burke verkar, så är han den första som kritiserar föreställningen om att samhället bör eller ens kan styras med hjälp av politisk teori. Alltså, det är det jag menar med postmodern, att han betvivlade kunskapsanspråken. Det var inte bara någon slags estetiskt, värderingsmässigt förhållningssätt till politiken och samhället, utan han kritiserade faktiskt själva kunskapsanspråken som de politiska teoretikerna gjorde. Ni kan inte veta vad ni gör och vad det får för följd. Ja, men han menade väl att en individ som sätter sig vid skrivbordet och tänker ut hur hela samhället bör vara beskaffad. En sån individ förhäver sig och tror att vad en enda person kan tänka ut skulle vara mer kraftfullt och värdefullt än all den kunskap och erfarenhet som så att säga finns inlagrad i samhällets institutioner. Så det blir en sorts individuell självförhävelse kontra ett gemensamt kultur- och kunskapsarv som finns i institutionerna. Det var ungefär så han resonerade. Ja. En revolutionär sak då som han ställde sig bakom i någon mening är ju just detta du nämnde, att han uppskattade Adam Smith och såg värdet i Adam Smiths syn på ekonomin. Och en central del av Adam Smith, det är ju att vända sig mot väldigt, väldigt inarbetade institutioner. Skråväsende, tullväsende, handelsregleringar, sådana här saker. Det var ju i någon mening samhällsbärande i lika hög grad kanske som kyrkan och kungahuset och adeln. Månghundraåriga traditioner, om inte millenniegamla traditioner, som hela ekonomin byggde på, som han inte drog sig för att vilja se förändrade. Eller har jag missförstått detta? Nej, men det är, så är det väl. Det är väl många som har pekat på att det finns en viss paradox här. En skillnad, vad var det han bejakade, så att säga? Var det ett kraftfullt reformprogram? Eller var det
en analys av hur en fri ekonomi fungerar. Mm. Och en oro, som vi var inne på tidigare, för att den som ska gå in och försöka kontrollera detta i detalj ska misslyckas kraftigt och ställa till med elände. Ja. Men det är klart att kapitalismen har ju en mycket stark samhällsomvälvande kraft. Och möjligen är det väl så att det är sånt man bara kan spekulera i. Den hade väl inte fått upp farten ännu. Nej. Riktigt runt 1790 eller tidigare. Nej. Än så. Det är den industriella revolutionen har startat, men man vet inte så mycket ännu om vad den kommer att åstadkomma. Alltså, ingen vet vad Burke hade tyckt om fri kapitalism. Nej. När den väl får upp sina ånga och blir den här enormt allt fast förflyktiga, så det här som Marx så småningom skulle skriva. Det är möjligt att han hade varit manat till större försiktighet då, men det är... Framförallt så han inte riktigt se den otyglade kommersialismen. Mm. Och det kan man ju tänka sig att han kanske inte varit så förtjust över. Är det verkar osannolikt. Ja, det hade varit osannolikt. En annan sak som jag tror vi måste nämna innan vi är färdiga när det gäller Edmund Burke. Inte minst med tanke på tiderna vi lever i. Han hade en komplicerad syn på demokrati. Hur skulle du beskriva hans demokratisyn? Ja, men han uppfattade väl demokrati lite grann som klassikerna gjorde, att demokrati var en sorts otyglat folkvälde. Det var han helt enkelt emot. Han trodde inte att samhället skulle bli bättre om man liksom lät det stora kollektivet bestämma och fatta plötsliga beslut och kasta saker och ting över ända. Så han, i en mening var han inte demokrat, så som vi uppfattar demokratin idag. Men han var ju för att det skulle finnas ett valt parlament som också kunde erbjuda en korrigerande kraft jämfört med kungamakten till exempel. Han var ju absolut ingen anhängare av absolut monarki. Men han tyckte väl att det folkliga deltagandet som skulle finnas i politiken, det behövde inte engagera hela befolkningen, för då, enligt hans uppfattning hade många människor inte några rimliga förutsättningar att fatta övervägda politiska beslut. Och sen skulle de folkvalda som ändå fanns skulle, och det tror jag han var mycket noga med, de skulle uppträda som representanter. Just det. Och inte som delegater så att säga, utan de skulle sedan ta självständig ställning. Det finns något berömt brev han skriver till sina väljare i Bristol när han var vald därifrån, som vill att han ska ivra mycket kraftfullt just för deras kortsiktiga intressen. Mm. Och när han säger så att nej, jag är inte i London för att värna era kortsiktiga intressen, utan nationens intressen, yeah, som också är era långsiktiga, yeah, nej, för det är just detta som jag for efter lite. Men en man, en röst, det var en främmande tanke för honom. Ja. Detta alltså att han, jag sa komplext förhållande till demokrati, vilket är då lite mer diplomatiskt än när du sa att han var inte demokrat. För jag uppfattar honom just som att det är folkviljan som bör råda, men den får inte råda otyglat, utan den måste då kanaliseras genom representanter. Och de här representanterna har då som uppgift naturligtvis att moderera folkviljan och undvika detta pöbelvälde som Aristoteles och du varnade för här. Och då, detta skulle man kunna uttrycka som att han såg som nödvändigt för demokratin mellanliggande institutioner. Mellan då folkviljan så att säga och den exekutiva makten, så krävs då någonting som ligger emellan och som modererar och ser långsiktigt, ser till nationen, inte till egen intresse. Och är detta en kommentar till, vi har presidentvalet i USA, eller kongressval, presidentval och många andra val i USA
imorgon som vi spelar in detta. Mm. Och är detta denna burkianska syn på konservatismen i det avseendet en kommentar till vår tid? Ser vi nu vad han såg i sina mardrömmar? Ja, alltså det vad han var orolig för, det var ju så att säga en otyglad opinion som inte tog hänsyn till den nedärvda kunskaperna och förhållningssättet. Och att det skulle kunna skena iväg i vilken riktning som helst. Ja, och det är det han ser i franska revolutionen, där detta får sitt yttersta uttryck på något sätt. Ja. Vad det gällde hans idé om att styrande skulle ske med folkligt samtycke så stämmer nog det. Men jag tror att hans bild av vilka som ingick i det där folket som skulle samtycka, det var nog inte hela befolkningen. Nej. Han åsyftade då, utan en mindre utbildad och inte minst med egendom försedd krets. Det var något han tryckte mycket på. Man skulle ha en stake in society för att ta långsiktigt ansvar och så här. Nej, men det är klart att en demokrati som kortsluter samhällets institutioner, som använder nya medier och sociala medier för att så att säga ge folkvilja någon sorts direkt genomslag, det hade han ju inte gillat. Det var ju ett skräckscenario egentligen som han såg framför sig. Mm. Sen får man väl också samtidigt då säga att institutionerna har ändå visat sig något kraftfullare än vad många har trott, så att säga. Så även om Donald Trump har haft den här böjelsen att liksom gå direkt till folket och få folkligt mandat och bara köra med det, så har ju den amerikanska konstitutionen, som bygger på att det ska finnas trögheter och institutioner, den har ändå hållit emot på väsentliga punkter. Det var Deng Xiaoping som aldrig sade, apropå franska revolutionen, att det är för tidigt att säga. Det var Schoenlai som aldrig sa det, men Så skulle man kunna invända att du säger att institutionerna stod emot. Det har bara varit knappt 4 år av Donald Trump och inte så lång tid av relationen. Politik, sociala medier, traditionella medier har heller inte funnits så länge. Det är kanske tidigt att säga att institutionerna stod emot. Ja, det är än så länge, absolut. Ja. Det, vad vet vi om detta? Det här är en helt ny diskussion vi kan ge oss in på, som är väldigt intressant med den här populistiska reaktionen, som ju ingalunda bara äger rum i USA, utan vi ser ju den överallt, liksom den här stark man plus folkmajoritet har lite fördragsamhet med just det som ska skapa trygghet eller tröghet och reflektion i det politiska beslutsfattandet. Och då är ju också en av frågorna som det föranleder, det är ju hur bra har de mellanliggande institutionerna varit? Har de fungerat på ett nöjaktigt sätt eller inte? Det är ju inte så att allt som sker i dem liksom med självklarhet är klokt och förnuftigt heller. Nej. Har de, hur de har utvecklats, spelat en roll för att skapa det här populistiska klimatet? Det är början på en stor diskussion. Det är sant. Ja. Sen, om man sen tittar på de västerländska liberala demokratierna som har haft sina då politiska mellanliggande institutioner där fiffel och båg har förekommit, så har det ändå gått rätt bra för den här delen av världen jämfört med resten av världen. Det kanske är just detta institutionaliserade fifflet och båget som är den viktiga mellanliggande institutionen i någon mening. Jag är inte säker på att fiffel och båg är det som har skapat den europeiska och amerikanska framgångshistorien. Men vi har väl haft institutioner som klarar av att hantera en viss mängd sånt utan att, och ändå kunna fullgöra sina
sina uppgifter. Ja, nu menar jag inte att fiffel och båg uttömde orsakerna till den västerländska framgångssagan. Apropå då populism och demokrati och i USA så finns det ju verkligen en jordmån för den här populistiska rörelsen på ett sätt som inte kanske syns i Europa. Här så ser vi problemet på ett annat sätt, att en stark man tar över ett land. Det är på något sätt prototypen vi ser för då den populistiska ledarens framgång. Medan i USA så är populismen snarare någonting som slutar i ett folkligt uppror. Man skulle kunna säga kanske att det konservativa USA är i någon mening motsatsen till vad Burke, där ett i båda. Burke såg som konservatism att bevara då de makter, institutionaliserade makter som höll folket under klacken. Medan konservatismen i USA istället ser på sin rörelse som en folklig rörelse som ska välta dessa över ända. Ändå kallar man båda konservatism. Ja, alltså väldigt mycket av den amerikanska konservatismen är inte konservativ. Nej. I den burkeanska bemärkelsen. Sen är han ju väldigt populär i USA, så han har ju liksom shanghajats till det här projektet utav personer som i grund och botten. Alltså den centrala motsättningen är nog inte mellan konservatism och liberalism, som man ofta säger, utan det är mellan konservatism och radikalism. Och den amerikanska högern, i likhet med högerpartier på många håll i världen, har ju blivit väldigt radikal. Mm. Och där finns en paradox. USA har ju sett det här på båda sidor av den politiska mitten. Populismen föds i slutet av 1800-talet som politisk rörelse i USA. Och är ju då i allt väsentligt, det är ju en småfolksrörelse mot... Och något vi skulle kalla från vänster egentligen. Från ja, det där är ju rätt komplicerat. Det var ju mycket bönder och småföretagare som ansåg att de kom illa till på grund av olika sorts politik. Men ja, från vänster. Mm. Nu från höger. Men kanske med det rätt likartade sentiment. Ja, men så det tror jag säkert. Ett problem jag har med den så kallade amerikanska konservatismen, som jag tycker då är en stor skillnad jämfört med Burke, det är att amerikansk konservatism sammanfattas i någon mening i ett knippe åsikter. Vad tycker du om abort? Vad tycker du om försvarsbudgeten? Vad tycker du om rätten att bära vapen? Mm. Och så tickar man av de här och så har du 16 av 20. Okej, du är konservativ. Men där finns inte på samma sätt som hos Burke en filosofisk underbyggnad till det konservativa förhållningssättet. För om ett knippe åsikter är att vara konservativ, ja, då blir man ju automatiskt revolutionär om samhället uppbär motsatsen till ens åsikter, så att säga. Och så skulle ju Burke, föreställer jag mig, aldrig, han skulle aldrig kunna erkänna det han ser i USA idag som konservatism i någon rimlig bemärkelse. Nej, väldigt mycket av det som kallas konservatism i USA är som sagt inte... Det finns ju en burkeansk konservativ tradition i USA också, för all del. Mm. Men väldigt mycket av det som är praktisk politik och har varit under rätt lång tid nu påminner ju inte så hemskt mycket om Burke. Sen får man väl komma ihåg att Burke vill ju, han var ju för att England skulle gå i krig mot Frankrike och upphäva franska revolutionen. Så han var ju, någon har skrivit någonstans att han var för, kunde vara för revolt, men inte revolution. Mm. Har någon tillskansat sig makten, genomdriv, kastat det gamla över ända, då är det enligt Burke legitimt att försöka ställa det till rätta. Det kan man ju också säga blir en sorts radikalism. Mm. Men det är då en radikalism som syftar till att återinföra samhället in på den liksom sunda konservativa banan då igen.
Men det är väl inte riktigt där den amerikanska revolutionära konservatismen befinner sig. Och det är ju också då ett ytterligare tecken på just att Burke han värnade den pragmatiska delen av synen på politiken som ett inslag i konservatismen. Mm. Att så här tycker vi detta är rätt givet att inget oförutsett händer. Mm. Och händer något oförutsett, ja då all bets off, och då får man hantera den situationen även om det kan vara väldigt stökigt. Vad då avslutningsvis bör den nya svenska radikala konservatismen ta med sig från Edmund Burke på sin väg nu mot, om inte världsherravälde, så i alla fall förhoppningsvis för dem politisk makt i Sverige? Vad är viktigt för dem att ta med sig? Ta integrationsfrågan och migrationsfrågan till exempel. Ja, migration. Burke skulle väl... Ja, men det är alltid vant. Det här är en person som verkade för flera hundra år sedan. Jag är mycket skeptisk att man liksom tar idéer som är sådana och försöker bara flytta över dem i vår tid och tillämpa dem i vår tid. Så Burke skriver inget program för Sverige 2020. Men inget program är också ett program. Ja, fast jag skulle säga att ingen skriver något bra program för 2020. Det gör inte andra heller. Utan man måste liksom förstå honom utifrån sin tids förutsättningar. Finns det några eviga värden här i? Nej, men en är väl det här som du också har tangerat med respekten för att kunskap finns spridd i samhället på väldigt många olika händer. Och därför bör man... visa viss ödmjukhet i sitt reformarbete och inte tro att man har tänkt ut någonting som är bättre än vad som har fått formeras under lång tid. Mm. Alltså en maning till politisk ödmjukhet. Och då skulle det väl ligga där i också en skäl till viss omprövning av beslut som är fattade utan den sortens ödmjukhet. Mm. Ja, men vi avslutar där då. Och jag påminner en gång till om konservatismens profet Edmund Burke, utgiven på Timbro förlag. Och påstår återigen att Burke och hans syn på samhället, politisk utveckling, är kanske mer aktuell idag än vad den har varit på mycket, mycket länge. Och då är det väl inte så dumt att läsa in sig på Berkeley. PJ, tack för ditt sällskap och din visdom. Mm. Tack. Tack.